kväll handlar det om det här. När orden byts mot stenar och demokratin sätts i lågor, så får man aldrig vika sig som journalist. Är det här som är hotet? Eller är det bara förvirrade veganer som luktar illa? Det är 1 maj. Vi befinner oss vid korsningen Sveavägen, Kungsgatan, mitt i våran vackra huvudstad. Slaget om Stockholm ska precis börja. När börjar upploppen? Jag har ingen aning, men sen hoppas jag. Vart möts vi? Sa du? Vart möts vi? Jag vet inte, här någonstans. Har du fixat stenar? Ja, eller... Ja. Men herre, det är fett svårt ju. Hur fan får vi upp de här? De här kan ju inte vara bra att kasta ju. Hörru, hoppa runt lite här och gör lite action. Gör det själv. Bögjävel. Är det engagemang här eller? Hörru, lyssna. Om du var tvungen att ha sex med Göran Persson, Ariel Sharon eller George Bush, vem hade det blivit då? Det blir nog ingen. Men om du är tvungen? Ja, jag vet inte. Nu är du tvungen alltså. Vi säger det. Nej, jag är aldrig tvungen till någonting som kvinna. Okej, men om du får 1 miljon? Nej, det finns ingen pris på min kropp. Johannes? Ja? Är inte det farligt att hitta? Jag heter Johannes. Om det är farligt? Tagga på snutarna. Hannes? Ja? Hannes? Nej, det är inget farligt att heta. Ring inga klockor. Va? Ring inga klockor. Att heta Hannes? Ja. Westberg? Ja, Johan. Ja, de mördade honom. Ja, just det. Hej, är du polis? Nej. Jag syns som polis. Ja. Okay. Hörru, vad tycker du om USA? Berätta lite fan. Ja, bland annat så... Det som den amerikanska regeringen driver, det är att... Det de gör är att de hjälper de multinationella företagen som sponsrar den amerikanska regeringen. Och med hjälp av USAs medel så kan storföretagen dra in jättestor... Vet du man kallar på en hund som bara har ett ben? Va? Vet du man kallar på en hund som bara har ett ben? Man kallar på den? Ja, hur man kallar på den liksom. Kom, kom. Ja, jag har hört det går inte. Man måste hämta den. Förstår du vad jag menar? Jo, det gör väl. Vadå? Ah. Populace, what's your treasure? Populace, show your badge. Populace, you fucking love, but populace my enemies. Jag hör inte vad du säger. Populace. Det är undercover, verksamhet. Jag infiltrerar de här kommunisterna. Du kan inte släppa in mig. Jag kanske inte håller med dig, men jag är beredd att offra mitt liv för din rätt att uttrycka dina åsikter. Det här var Unga Frågor i Hässelby. Vart ni än befinner er, godnatt Sverige.